Drömmer du om att bli den där riktigt karismatiska föreläsaren? Den där som trollbinder sin publik och får den att sitta fängslad och lyssna med glittrande och spända ögon? Eller är det kanske så att det är bara vissa få förunnat? Det kanske handlar om talang? Nej. Naturligtvis är det inte så. Det handlar om träning, övning och en hel del knep. Och det ska jag dela med mig av till dig under den här kursen. Och jag heter Cecilia Granqvist Amén. Jag är skådespelare och teaterpedagog i grunden och har arbetat med kommunikation och presentationsteknik nu i över 25 år. Så du förstår, jag tycker det är spännande och det hoppas jag att du också ska tycka när vi har slutat det här. Och du, det handlar just om dig. För det är du som är bästa verktyget när det handlar om kommunikation och presentationsteknik. Så vad väntar vi på? Låt oss sätta igång!